Tack för ordet, herr ordförande, och tack, herr minister, för att du kom hit. Det är ingen som ifrågasätter Dublinförordningens fall. Det tror jag verkligen inte. Det har vi nog märkt med Merkel i täten. Andra lagar följer man tills de blir reviderade. Men vad ska jag säga? Hela EU är snart som en djungel med egna lagar som passar för stunden. Vi hörde här ministern prata att i september fattades det viktiga beslut. Så kallade Junckerförslag. Här är jag, ministern. Det var i tre delar. Det handlar om registrering, omfördelning och vidarebosättning. Vi fick höra här att det finns inte maskiner för att registrera. Ja, vi säger nu att ni skulle ha maskiner så att det räcker för att registrera alla. Vad gör ni då? Jo, då ska vi omfördela alla som vi har registrerats. Hur ska vi omfördela alla som har registrerats när medlemsstaterna inte har gått med på att ta emot de som ska fördelas? Jag begriper inte hur ni ska få det här till att gå ihop. Ministern pratar också om lagliga vägar, fler lagliga vägar. Vi har ju kvotflyktingar för exempel idag. Det är ju många medlemsstater som inte ens kan ta de rekommenderade mängderna som man rekommenderar med kvotflyktingar. Inte ens det fungerar. Så vad är det för andra fler lagliga vägar ministern tänker på? Du säger också att Turkiet ska ta sitt ansvar. Ja, jag tror inte Turkiet känner så mycket ansvar mer än när de får pengar i näven. Det kostar för att Turkiet ska ta ett så kallat ansvar, vill jag säga. Ministern säger också att problemet är europeiskt. Ja, då borde väl ministern tycka att vi ska ha ett bättre yttre gränsskydd för att få bukt med den massinvandring vi ser idag och framförallt få stopp på alla människor som dör på havet. Vad tycker ministern om metoden man har i Australien? Där kanske man har en lösning. Det borde ministern fundera på. Tack.